Hej Evan, heter Video och idag kör vi lite mer F1 2021. Story Breaking Points heter den. Sist gången körde vi ju F2 där och så kom vi med i detta laget Racing Points. Så nu ska vi helt enkelt gå över till Australien här. Ska vi se hur det kommer gå. Jag har höjt svårighetsgraden sen sist gång. Så det kommer vara ett svårare. Vi får se det här. 9 laps remain. Ricardo. Han är det nullt här. Jag måste försöka köra lite realistiskt istället för att bara krocka in i alla. Men ifall jag måste så kommer jag. Casper's in P10 at the moment. Nej, min team, jag ska slå den. Jag kör lite orealistiskt. Så jag ska slå min teamkamrat så jag ser på. Det vill man ju alltid göra. Jag ska, måste ta Ricardo. Och sen. Där blir det smäll. Okej, nu är han utanför igen. Kolla damagen. Det är ny damage på den nya. Oh my. Man kan ju skada golvet nu också. Så man får försiktig med det. Jag menar, måste jag slå honom? För jag menar, eftersom detta är mitt första race. Jag menar, jag tror inte man brukar slå någon som är som, så bra som han liksom. Han är ju tydligen riktigt bra hand som han har som teammate. Vi får se. Och det är Russell också. Nej, det jag tror inte jag kommer kunna slå honom här. Okej, det är inte jättebra här. Men jag vill inte... Okej. Jag vill inte tappa detta. Aj, aj, aj. Man har ju sina knep här, va? Det där... Jag hade inte kunnat komma tillbaka från det. Tyvärr behövde jag... jag fuskar lite. Men... jag ska försöka inte göra det. Tjena. Jag hade ändå inte kunnat ta den där platsen. Nu hoppas vi på. Come on! Men vad fan gör du, Russell? Yes! Två på en raka. Och så tar man det resten av. Kanske det var det mest legit movet, men... jag tror det funkar. Jag har gått förbi Butler. Där kör jag lite underligt. Det är inte för svårt. Men jag vill fortfarande liksom kunna komma före liksom. Så jag vill fortfarande kunna så här prata så att jag inte... För jag tror hade jag kört svåraste så hade jag nog klarat det. Men jag hade nog inte suttit och kunnat prata liksom. Men nu kan jag ju liksom kommentera. Jag tänkte alltså att jag kommenterar. Jag tänkte alltså att jag kommenterar över typ så här så att
Ja, så jag bara kan köra helt fokuserat, sen så snackar jag sen och kommenterar över. Men ja, vi kör så här så lite. Det är Aiden vi vill ta. Nej, Aiden är det. Casper är vi vill ta. Och han är för oss. Nu är vi battlar. Hoppas på deras. Nej. Ah, fick vi ingen? Har de sänkt av den nu? Kanske har sänkt av den. Jag är inte jättebra på reglerna, men... Fan, jag trodde vi skulle ha deras. Jag tänkte att... Ja. Ja, ja. Nu är det för det. Det där kan bli för jobbiga. Slippa. Så fort jag kan. Åh, fy fan. Kan jag ha nästa bil? Vi gapa. Nu har vi. Kanske vi kommer närmare en del. Fy fan. Kom igen nu för fan. Sex lapp till. Jag har så lite längre. Jag älskar Australien. Jag tycker det är så fin bana, alltså banan tycker jag. Jag vet inte riktigt vad banan heter. Jag kan inte jättekunnig på det heller, men jag kan lite grejer. Men jag älskar den här banan. Jag tycker den är jättenice. Det är även en streetbana, så att... Den är lite jobbigare än andra banor. Nej, vi ska få ett deras. Ja, vi inte ens en sekund innan. Okej. Okay. Jajamän. Oj. Aj. Fan. Det där var fan inte nice. Damage appears to be minor. How's it feeling, Aiden? Yeah, car's okay. Understood. See how well you can do out there. Copy. Nu ska vi bara klara races. Hoppningsvis kan vi ta några poäng. Vi är ju plats 11, så vi behöver köra förbi Butler här. Nu är det bara finisha racet. Jävlar. Ja. Man har ju snackt ner på. Jag vet, det är kanske lite... Ja, det är ganska fuskigt att jag gör så, men... jag vill gärna att det ska bli en... en bra video också, så det inte bara är... typ att jag kör och så krockar jag. Okej, okay, gap ahead is 2.6 seconds. Jag har ju i princip totalat bilen 3 gånger här. Fan, man skulle ha haft med här. Men jag hoppas att vi kan ta Demi Butler här nu. Ja. Jag kommer i alla fall lägga ut väldigt mycket F1 nu. Tänker jag, för det är ändå samma dag, så att jag kan ju bara sätta in och spela. Köra detta. Okej, klart. Sen var det inte roligt. Två sekunder. Jag hoppas i alla fall att vi kan få ett poäng. Ja, fy fan.
Nu kan du räkna det jag kör. You have 11th, 11th place. Butler is ahead of you. Our gap to the car in front is 2.2 seconds. They're on old mediums. Ricardo behind. The gap behind us is 8.3 seconds. They're on old mediums. Look after these tires now. We want to finish the race on this compound. Jag tänkte det hade ju kanske varit nice ifall man hade hört Aiden säga såhär bara full box, full race. Men det verkar inte som att göra det. Men det hade varit lite översyr. Jag kommer snart göra My Team också. Jag vet inte, jag filmar allting på samma dag just nu så jag kanske typ ja. För jag kommer lägga ut en video varje dag. Minst. Och sen, alltså jag filmar nu. Det här är ju part 2 för er, dagen efter. Men, ja, det är samma dag för mig, för jag filmar alltid samma dag. Oj, här är deras. Kör vi. Se om vi kan ta honom. Och deras, yes. Han har också deras. Försöka. Nej. Ska försöka divebomba, man. Gick inte. Den här svängen är ju bara för det. Divebomba på. Tänker inte jag. Där bomb? Nej. Jag vet inte vad jag tyckte det här. Sorry för alla bakgrundsljud också. Man kanske hör ratten ganska mycket. Men... Come on. Det finns en sån jobbig på han också. Så han ju... Jag hoppas vi kan ta han också. Butler förtjänar inte den platsen. Nej, fan. Där blev det lite... Lite av och på och sådär. Åka av. Eller även om man säger en. Hon vänder igen. Ja, ja, alltså den där svängen är för... Alltså ni som vet, ni vet. Den där svängen är bara... Den är för jobbig alltså. Det går inte att ta full gas. Ja, nej, nu är det klippt alltså. Man får vara lite mer försiktig på den svängen. Ja, vi kör på den röda. Men deras. Yes. Great maneuver. You made it look easy. Tåla på. Hon fick deras. Han försöker köra om. Det hände jag. Kom sen som fan. Jag tänkte inte på att vi ska ha Devin Butler upp i röven också. You're in the top 10 now. Keep it up. Ja, nu har vi i alla fall poäng. Poängplats. Väldigt trevligt. Okej, okay, Norris framför oss. Jag tror inte vi kommer kunna ta honom. Men... Får se vad som händer helt enkelt. Jag är jävligt koncentrerad igen. Men det ser ut som att Demi Butler ligger bakom oss och kommer samma här. Får inte jag totala bilen nu? Nej, alltså jag gör det igen. Jag gör det igen. Fy fan, jag är kass här alltså. Den här svängen är god när man väl får till den. Nej, så är han inte jättegod. Deras. Jag brukar alltid glömma bort det. Man gör någonting här kanske. Sätta lite press på honom. Det går jävligt bra för Norris nu. 2021-säsongen.
Aj, aj, aj. Blev det damage för? Nej, det blev det inte. Jävligt gött. Deras. Hur gammal är han? Inte sista lappet nu. Ingen plats. Yes. Okej. Nio är vi nu. Två poäng. Och deras. Riktigt lyxigt. Den som hinner kanske. Jag hoppas att de två bara håller på där bak. Ni kommer inte kunna gå upp någon mer plats, men jag skulle säga att det är riktigt bra. Nia, första racet jag får poäng. Otroligt bra. Börjar jag 11 där. Jag undrar var en kvala, men... Jag undrar ifall det bara kommer vara så här scenarion. Så här, ja, detta händer ifall det kommer bli så här. Ja, kör hela racet och försöker komma på den här platsen. Och jag undrar också ifall, typ, ifall jag inte hade klarat. Nu var det bara finish the race. Jag vet att jag skulle komma ikapp han, men vad som hade, för jag inte hade kommit ikapp han. För typ jag hade tappat det helt hållet. Så jag blivit såhär, ja, det behöver du trya du. Men jag hoppas aldrig att det kommer hända, att vi kommer aldrig få svar på det. För att, jag vill gärna se hur stolen går liksom. Det är första gången jag kör också, så jag har ingen aning vad som kommer hända. Men förhoppningsvis så blir han inte jättesur på oss. Vi får inte se. All right, race over. Take care of the car on the way in. So Mercedes have won it, and what a great race it was. What a start to the season this has been. A fascinating race here in Australia, Ash. The top teams as ever continue to push the boundaries of the sport, and it'll be interesting to see how the new Racing Point driver Aidan Jackson settles in, especially after that early incident involving his teammate. Well, we've certainly seen rivalries born from less. Suffice to say, if you came into the 2020 season hoping for a bit of drama, it looks like you won't be disappointed. Okay. So after a magnificent race, Lewis van, see the drivers Max making their way to the podium. Once again, it's the Silver Arrows who take top spot. A well-earned victory for Mercedes. Vi ser storyn här då. Chapter 1. An Awakening. Jag vet inte, Butler. Okej. Okay. Jag kommer inte vara glad nu i alla fall. Listen. I don't know what happened out there. It wasn't my fault. Well, whose fault was it then? Who was the idiot behind the wheel of your car? You're pathetic. Don't even admit when you made a mistake. How did they ever sign you? Oh, Butler. Devon, I didn't see that. What, like, out on the track today? You nearly took me out, mate. Look, I don't know what happened. You cut in, I swerved. Next thing I knew, Casper was out. Whoa, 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 whoa. Mate, I was nothing to do with it. Whatever that was all on you. Don't be trying to pass the blame, because you haven't settled in yet. Oh, this shit's awesome. Taking out your own teammate isn't something I would make a habit of. Almost ready, Aiden. We're just checking audio levels. Sure. Seriously, Casper must be wondering what on earth Racing Point were thinking. That's great. Thanks, Devon. Yeah. Okay. Awesome. Let's talk about that instant teammate. Shake it out. Okay.
Ja, det har gått 20 minuter nu, så det blir väl ett race per video, tänker jag. Se ifall någon ringer. Se vad som står här. Great race. Ja, nu ringer Brian. Brian, talk to me. You okay? Yeah, I'm fine. Listen, what happened out there today? I had it all under control and then... Look, let's not go through all that now. We'll talk about it at the debrief. Right, yeah. I was actually talking about your little running with Casper and Butler over in the paddock. Oh, wow. News travels fast. The paddock talks, Aiden. Besides, I've got ears like a hawk. Listen, Butler's a clown. The man's ego is bigger than a... No, I've got nothing. Don't give it a second thought. Thanks, Brian. But Casper? Yes, he can get a little hot-headed, especially after a race. But you have got to work with him. That maneuver today... Wasn't my fault, Brian. It probably cost us points. I'll level with you. A lot of people on the team are disappointed, Aiden. And I'll be saying as much to Casper. Now, learn from it and move on. But you can't let it happen again. I'll see you at the debrief. Okay. Ringer mamma också. First race. Go to the next chapter. Reward, kan vi lika bara ta. Okej. Det var väl det. Så vi ses helt enkelt i nästa video. Hej då.